jag har lämnat mitt barn på fel dagis en gång. Alltså, allvarligt? Jo, men jag glömde... Hur går det till? Ja, men det är för att jag gick in med henne och hon har väl någon gång, eller jag hade ett tidigare barn som gick på den avdelningen då. Ah. Så jag går in i trappen och först kommer jag inte in med koden, för det är ju fel kod liksom. Och så kommer in en annan pappa som ska in där. Så jag, tack. Och han tittar på mig lite så här. Tänkte jag, ja. Han tittar, jag vet, han har väl sett Don Beckman, tänker jag. Något så, så går jag in och säger hej, säger jag till fröknarna och de andra barnen. Och så säger hon, ska du verkligen vara här med ditt barn? Jag bara, ja. Eller vad då menar du? Vad går inte? Nej. Och sen fick jag byta. Ja, men sis. Man får säga Jag hann inte gå därifrån. Nej, jag tog ju med henne då. Jag skulle ju inte bara lämna att du smält igen dörren. Nej, hon behövde inte gå en hel vecka. Liksom. Nej. Men, det var någon... Vi klädde ut oss någon kväll lite hemma. Verkligen? Ja. Alltså, det är ingen snusk nu, utan det var barn inblandat här och sådär. Så att vi alltså, vi ska på fest. Nej, men vi... Det var bara skojgrej där. Ja. Det här var den bilden som verkar ändå svårast att svara på. Kör du mycket rygg i barndomen? Sen ett litet tips är att ta bort den där blåa pluppen där. Okay. Testa nu alltså. Det känns fel det här på något sätt, men... Jag vet. Så kände jag också. Det var därför jag slutade träna, helt enkelt. Okej. Okay. Ja. Jag måste säga, det är en stackare som heter O. Sundberg på riktigt. Det är så? Ja, det är väldigt jobbigt. Vad sa han? Och vi råkade spela in bredvid hans hus när vi gjorde midsommaravsnittet i avsnitt... Råkade? Ja, det är faktiskt. han har barn i min syrras klass då. Ja. I min syrras sons klass. Mm. Så han började så här, Ove Sundberg, vad fan? Så han gick på min syrra. Vad är det här med att ni skämtar om mig? Liksom, din brorsa har gjort en serie här. Nej, men alltså, han vet inte alls att du är liksom, han har inte hört om dig och så här, nej, okej. Ja. Och sen såg han avsnitt 8 då, midsommar. Vad fan, du är bredvid mitt lammställe, vad är det? Det är som att ni förföljer. Ja, exakt. Men hur mår han i det där? Vet du, vad tycker han om det här? Ja, han tyckte det var jobbigt. Då skrev han ett mejl till en TV4-chef som han känner lite också. Jaha. Så skrev han så här... Är det här Ove Sundberg? Ja. Alltså, finns det någon koppling? Kan du kolla det med Felix? För jag vet att du känner honom. Och då skrev jag till han chefen där, Micke Grimborg, att nej, men vi satt och spånade på vad är namnet på Sveriges jobbigaste och snålaste och tråkigaste person. Och då sa någon, Ove Sundberg, yes, där är det. Och så skrev jag det och han vidarebefordrar det till Ove Sundberg. Vilken kanonrelation. Ja! Så det blir det. Oj. Kommer ihåg en gång här. Satt bak i en bil i baksätet. Du satt en skådespelare... Orkar du höra på det här? Ja. Men då satt skådespelaren framför i förarsätet och skulle ringa på en telefon. Mm. Och då är det en annan kille i högtalartelefonen då som ska prata med skådespelaren. Och då skulle vi lägga på den rösten senare. Så att jag frågar, kan någon bara göra rösten till den här telefonen? Ja, spela mot liksom. Spela mot liksom. Och då sa någon, ja men Lasse kan göra det. Ja, bra, så jag tänkte, Lasse, ja det är Lasse. Jag vet inte vem Lasse är. Nej. Du säger att det är en kille jag har jobbat med i 3 år, Lasse, attributör. Aha. Så efter första tagningen då vill jag regissera Lasse genom luren. För ja, just det, du har inte sett honom eller sånt där, utan du hör bara hans röst under. Ja, ja, men jag har ju sett honom på dagen. Ja, okay. Han jobbade med filmen. Ja. Och han har jobbat på Solsidan ett par säsonger alltså, så att jag borde ju verkligen känna honom. Ett par säsonger? Ja, visst. Och så efter första tagningen så säger jag, Lasse... Jag skulle vilja att du pausar lite innan frågan. Hör du mig, Lasse, nu? Då kommer Lasse utanför bilrutan och ställer sig här för att prata direkt med mig. Ja. Så jag ser då attributören komma, Lasse, som jag har glömt heter Lasse. Så jag bara, vänta lite. Vänta. Det blir värre. För sen säger jag då så här, Lasse, kan du... hör du vad jag säger, Lasse? Han knackar då på rutan. Vänta lite! Igen. Och då sitter ju fotografen här, som ju vet vad alla heter också. Och han börjar stelna till. Skådespelaren börjar stelna till. Och sen säger jag, hör du mig, Lasse? Då öppnar han dörren, Lasse. Jag drar igen dörren och säger...
Har du problem? Får jag regissera klart först, säger jag. Jättearg. Och sen så säger jag, Lasse, och då är det tyst. Då säger han, det är jag som är Lasse. Och då bara... Jag var så sjukt pinsamt. Jag har hånglat med så många komiker. Nej. Förutom dig då, vi kysste varandra en gång. Nej, men gud, det kan du inte ta. Det kan du inte. Nu blev det något annat TV-program. Det var ju det är väldigt oroligt. Vi ska skämtar jobba ihop mig? Snart igen. Vad sa du? Skämtar du med mig? Nu hörde jag vad du säger. Har du hånglat med min fru? Men det är ju... Det är väl jättelänge sedan. Var det? Ja, det var det. Men alltså, vänta. Ja, vi var ju nu vill jag bara... Okej, jag är inte satt sjukkommen. Men nej. Hur... Har du kysst min fru alltså? Tycker jag att hon är het, David? Vet du vad? Jag tror att vi har ett nytt ämne som heter... Vad ska du alltså, göra bara, i sommar? Nu... Det var ju jättelänge sedan. Trodde jag aldrig skulle säga ta... sådär, nej. Men väldigt... när hände det här? Jag måste fråga. Nej, men det var inte så länge sedan. Det var typ... Nej. David! Det var 25 år sedan. Något sånt där. Det hade en bra tror... helg i Köpenhamn. Släppte bara... Men du, det är bara så att vi reder ut det här. Alltså. Vi ska ändå jobba ihop. Det här var ju när vi pluggade. Det var 25 år sedan. Ja, 25 år sedan? Ja. Ja, 25 år sedan. Det är lugnt, det är lugnt. Ja. Alltså, hade jag fått dig framför mig för 25 år sedan och du sa ska vi hångla, hade jag sagt ja direkt. Så du förlåt. Ja, men gud vad... Så du så lova att du är mer svartsjuk när det gäller Mats Mikkelsen än mig. Ja, absolut. Gud vad skönt. Jag redde ut det. Så skönt. Jättelångt.